Astrid Gustafsson kollega på Ovdamukt. Dansen namnet Just For You. Dansmange kollega på Sunniva Olausen ja Aili Katrine Teikmo. Lävde jag då dansen detalj. Det går det. Lävde jag det. Tack till Marianne Balto. Nu är det Karlsjö kulturskole sin tur. Först ut är danseparet Vegard Bjørnsmo och Astrid Gustafsson som ska framföra sällskapsdansen Just For You. Efter det ska Sunniva Olausen och Aile Katrine Teikmo på scenen med en mystisk dans med namn The Time. Varsågod, scenen är deras. Thank you.